I Oskarshamn så var du en av nyckelspelarna förra året och var med på hela resan när ni gick upp i SHL. Jag vet inte, hann du spela någon SHL-match när du var i Luleås organisation eller? Ja, jag spelade väl kan det vara 10 kanske totalt med slutspel och sådär. Så att spela några, men kände väl inte riktigt att det var att jag räckte till just då. Räcker du till nu då? Ja, det är jag helt säker på. Det är du. Vad har hänt här under alla de här åren? Du har varit i Asplund, varit i Norge, du har varit, nu var du i Oskarshamn, var väldigt framstående. Ja, nej, men det har väl varit först i Asplöven där, så tycker jag man fick ta steg som ja, men som back. Jag blev ju back ganska sent i 20-tiden och ja, fick väl ta steg och känna liksom att jag håller på den nivån, allsvensk nivå. Sen gick jag tillbaka till Norge för att förutsättningarna var bättre ekonomiskt, och där tycker jag fått lära mig att ta mycket ansvar i alla situationer och spela mycket försvarsspel och spela alla viktiga situationer, och det tror jag gett mig mycket över tid. Och ja, sen nu i Oskarshamn så tycker jag att jag var mer redo för allsvensk spel än vad jag var sist. Ja, onekligen, och på en högre nivå också. Ja, precis. Nej, men jag kände väl det, och sen tror jag också att just Oskarshamn i fjol var viktigt liksom att få komma tillbaka till där man har en tydlig spelidé. I Norge var det mer att man skulle lösa situationerna individuellt, så att säga. Så det var skönt att kunna fokusera på det man är bra på. Ni har verkligen en väldigt tydlig spelidé. Finns det någon risk att det blir sönderläst i SHL? Ja, nej, men den risken finns väl. Men jag tror i alla fall att vi tränar i den här miljön dagligen. Så att jag tycker att vi borde vara bättre än de lagen som försöker göra det bara mot oss. Så att de får gärna försöka, och sen är det upp till oss att lösa det. Det blir du och Dallas som kommer få ta ett stort ansvar i försvarsspelet. Ja, förhoppningsvis blir det så. Om vi klarar av att hålla en bra nivå så ska det väl vara så. Han klarar det. Han har ju spelat SHL och klarat det. Ja, precis. Sen tycker jag det är skillnad på att klara det och göra någonting. På backsidan så är det väl Pontus Nesén som ska göra det lite grann. Han är ju, kommer från ettan visserligen, men han har skills. Ja, han är grymt skillad med pucken, har bra händer och bra sinne. Och sen har väl klart han en del att jobba på att växa in i, men han är på god väg kan jag säga, om man har kollat lite försäsong och sådär. Ni har inte gått ut med vem som ska vara lagkapten, men när lagkaptenerna skulle skickas hit så är det du som skickas hit. Är det du som ska ha säget på bröstet? Nej, det får du fråga Håkan. Jag tror att det är... jag vet inte, alltså vi tappade ju en otroligt tydlig ledare i fjol, som är en av de bättre ledare jag har haft, Jonas Engström, och det går ju inte att ersätta en sån. Så att jag tror att det är väl det, jag vet inte om det är det vi söker, men i alla fall att det ska växa ut med tid, vem som är en tydlig ledare. Det var du, en riktigt stor artist som satt i mitten på lagbilden, i alla fall i Arsi. Ja, nej, men han är ju en ledare på sitt sätt. Sen får vi se hur det utvecklar sig. Kanske blir han som tar det i slutändan. Får vi se. Klarar han av att spela SHL? Klarar han farten? Ja, det tror jag. Absolut, han är ju en av de smartare spelare man har spelat med. Så jag tror att... jag tror inte att han ska försöka bli snabb, utan jag tror att han bara får bli ännu smartare. Ser vi ner på Oskarshamn för mycket, tycker du? Ja, det tycker jag, absolut. Men hade jag varit journalist kanske jag hade gjort samma. Men om man har sett mycket hockey, om man har spelat hockey själv, så förstår man att det är mer det handlar om än bara namn, än bara stad och en arena. Så att det är tur för oss att det ska spelas om då. Så är det ju, och faktum är att när ni spelar Allsvenskan så är det ju många stora gäng som har kommit ner till Allsvenskan som har fått stryk i Oskarshamn. Så det är ju verkligen ingen dans på rosor att komma till Oskarshamn. Nej, definitivt inte. Och vi ska verkligen, det ska vara våran hemmaborg. Så att ska förhoppningsvis bli ännu svårare att ta poäng där. Men finns det något annat på kartan än att ni hamnar sist? Ja. Nej, jag tror vi spelar play innan det här är färdigt. Det är så pass alltså? Ja. Då måste ni ha 4 lag bakom er till och med. Kan du säga vilka de 4 är? Du brukar inte vara svår att kunna säga det. Nej, jag tror det blir Leksand, Örebro, Linköping. Och så blir det 4 lag bak alltså. Det kan bli tufft att nå play in. Ja, alltså. Det kan bli fan tufft alltså. Nej,
Ja. Jag tror vi löser det. Sista laget, jag får säga Frölunda. Det är så pass. Ja, den kan ju bli lite tuff, va? Ja, nej. Men jag något lag ska det i alla fall vara, förutom de tre då. Ja, precis. Men det är ju sällan tips sitter innan säsongen. Så är det ju. Så är det ju. Vi får ju hoppas att det är så i år också. Slutligen, ni ska upp till Skellefteå på lördag. Känslor i din kropp att möta Skellefteå som ändå är norrbottning? Ja, nej, men det är väl det. Jag ska väl vara ärlig och säga att jag har ju hatat Skellefteå hela uppväxten, så att det blir kul att åka upp dit. Men det blir skönt att andas lite riktig luft igen. Det är så pass för att de som säger att de som är från Leksand tycker inte det är riktig luft i Mora och tvärtom. Men det är riktig luft från Norrbotten även i Västerbotten. Ja, om man jämför med allt söder om Stockholm så tycker jag det är bättre luft där uppe. Ja, det är bra.